priser ska han få också. Ja, Adrian, mycket mer kan man inte önska sig av en årsdebut, va? Nej, det var fantastiska 1640 meter att få sitta bakom henne. Vi har pratat om henne många gånger och att det är en häst som betyder extra och som du tycker extra mycket om. Ja, hon är så fantastisk hästen, och det är klart att alla som har haft den här hästen hade ju tyckt om henne extra mycket, men hon är så speciell på så många sätt där hemma också, som gör henne liksom till extra extra. Vad kände du inför loppet idag, hur hon hade övervintrat då? Hon har ju liksom bara tränat tungt egentligen, och sen kände jag i sista lite vässande jobbet att herregud, hon är ju verkligen redo nu. Så jag anmälde henne en minut innan anmälningstiden gick ut, för jag bestämde mig väldigt sent, om man säger som så, men det blev rätt. Kände du någon skillnad på henne, liksom vad träningen hade gett i loppet idag? Ja, det gjorde jag verkligen. Även fast hon var grym förra året, så kändes det som en annan häst på något sätt. Det var mer massa, mer tryck. Vad kommer bli hennes största uppgift det här året? Ja, så hon har ju, vi bestämde oss tidigt att vi kör för europeisk storchampionat heter det, va? Som går här i jubileumspokalstaden. Det är 1 miljon till vinnaren där. Det är ett perfekt lopp för henne. Men det känns ju nästan så som hon var idag, så har hon lite storlopp på vägen dit också. Hon matchar de tuffaste där. Ja, men det känns så. Stort grattis. Vill du säga någonting om Upstate Face i det föregående loppet? Ja, kändes jättefin, och jag fick tredje spår första sväng. Och det drog ju ner på chansen att jag skulle gå först i tredje spår sista 1100 meterna. Så jag förstår om folk kanske är besvikna att han inte fick chansen, de som har spelat. Men jag måste tänka på hästen, och det är bara mars månad. Han har en lång säsong framför sig. Grattis till det här och lycka till framöver. Tack.